Ja, precis samtidigt som fisken i förpackningen hade läst färdigt så kom det ett regnväder över sjön här. Men det är ju ganska behändigt då att kunna kura ihop sig under paraplyet. Och sitta här och äta. Klart i det här läget önskar man inte att ha ett golfparaply. Det hade jag fått plats med både mig själv och all utrustning. Men det är ändå ganska tacksam för när man bär på det. Jag tänkte det.